Då tittar vi på C-uppgiften. Här har jag ett U som variabel. Så jag tar och kvadrerar båda sidor här och sätter parentes runt där i kvadrat. Så får jag U i kvadrat minus 10 stycken U plus 25 lika med. Och här har jag U minus 3 på den sidan för rotentecknet och upphöjda tvåan tar ut varandra. Så då ser vi var har jag U kvadrat, det har jag på den sidan. Så jag flyttar över U och jag flyttar över minus 3 till den sidan. Så får jag följande. Jag får U i kvadrat. Sedan får jag minus 11 U. Och så sen så får jag plus 25 plus 3. Det blir 28 sådär. Och så sen kör jag PQ-formen så får jag att U är lika med halva koefficienten före U med ombytt tecken. Det är 5,5 plus minus. Sådär. Och så sen så räknar jag 5,5 i kvadrat. Vad är det för någonting? Det blir 30,25. 30,25. Sen ska jag dra bort 28 minus 28. Så får jag U är lika med 5,5 plus minus 30,25 minus 28. Det är detsamma som 2,25. Så U är lika med 5,5 plus minus roten ur 2,25 är detsamma som 1,5. Så jag har ett U1 som är 5,5 plus 1,5 som blir 7. Och ett U2 som är 5,5 minus 1,5 som blir då 5,4. Så ska vi göra kontroll då. U lika med 7. Så tittar vi på vänsterledet då. Och vänsterledet då sätter vi in vårat värde 7 då istället för U. Så då har vi U minus 5. Jag sätter ju in det i den här originalekvationen utan att jag har ändrat någonting på den. Så tänk bort de här röda siffrorna. Så jag har U minus 5 och U var ju detsamma som 7. Så jag kan sätta in det direkt istället för U. Så sätter jag in en 7 här så får jag 7 minus 5. Och det här då är detsamma som 2, högerledet. Så har jag då 7 minus 3, roten ur. 7 minus 3 är 4, så roten ur 4 det är detsamma som 2. Så högerledet är lika med vänsterledet, vilket skulle visas. Som gör då att den här, det här u lika med 7 är en rot. Så U lika med 7 är en rot. Sedan kör vi kontroll av U är lika med 4. Så tittar vi på vänsterledet. Då har vi U som är 4 minus 5. Det här blir då minus 1. Och högerledet. Där får vi U som är 4. 4 minus 3. Roten U. Det är detsamma som roten ur 1 som är 1. Så vänsterledet är skilt från högerledet. Så U, inte X här. U lika med 4 då är en falsk rot. Så svar U är lika med 7. Så, där har vi våran lösning.